Välkommen, scenen är din. Här har vi ett Jag skulle vilja tillägna denna föreläsning till minnet av min vän Zaida Catalan som blev biståndsarbetare i Palestina och då i Kongo. Blev kidnappad för en månad den 12 mars och hittade stöd i tisdags förra veckan. Zaida, du påminner love in action is a harsh and dreadful thing compared to love in dreams. Kärlek i handling är en hård och fruktansvärd sak jämfört med kärlek i drömmar. Jag hade planerat att börja föreläsningen med någonting mycket mer hopeful. Ellen och Jonna Hansson, två 11-åriga tvillingar i Eskilstuna. Eller för några år sedan var de 11-åriga, men de är fortfarande tvillingar. Men är några av er Facebook-vänner med dem? Ellen och Jonna var i musikklassen. Det var början av december. Och musikläraren sa: om några dagar är det Lucia. Och vår klass ska lysa för ett företag här i Eskilstuna som heter Bofors. Och Ellen och Jonna frågade musikläraren: Bofors, är det inte företaget som tillverkar vapen som används för att döda människor i Irak? Ja, just det, säger Bofors vapentillverkaren här i stan. Jag vet inte var deras produkter används. Nej, men vi vill inte sjunga för en vapentillverkare. Men flickor, det här är ingen valsituation. Ni ska vara med som alla andra. Det är ingen stor grej. Nej, vi vill inte sjunga för en vapentillverkare. Klassföreståndaren var ännu mer upprörd än läraren, för att han visste att det var Bofors vapenföretag som bekostar skolans resa varje år med goda pengar. Han ringde hem till tvillingarnas mamma. De har samma mamma. För att sätta press på dem att de måste sjunga. Men de vägrade och fick kvar sittning som straff. Det var inte en enda vuxen i skolan som gav stöd till dem. Men Ellen och Jonna står i en tradition av människor som har vägrat att bara följa efter vad andra gör när de känner att en viktig etisk princip står på spel. Jag tänker på denna bild på en nazistsamling i Hamburg 1936. Alla har lyssnat till ett tal av en av Hitlers medarbetare och gör den nazistiska hälsningen. Eller inte exakt alla. Det finns minst en person som inte gör Hitler-hälsning. Jag tänker på civil courage i vardagliga sammanhang såväl som i mer historiska sammanhang. Ni har följt Malala Yousafzais liv, hur hon var i Svartdalen i norra Pakistan vinter 2009 när talibanen började bomba skolor för flickor.
I London var det producenter vid BBC som tyckte att en blogg skriven av en skolflicka i SWAT skulle vara lite som Anne Franks dagbok under andra världskriget. Frågade runt om det var någon som var beredd att skriva en sån blogg. Och det var bara Malala som ville göra det. Hon började med att skriva om en 11-årings tankar, som till exempel att talibanen hade slagit ned kabelnätet så att hon inte kunde se fortsättningen av sin favorit tv-drama Min drömprins kommer att gifta sig med mig. Hon skrev också om oro, citat. På väg hem från skolan, jag hörde en man som sa, jag ska döda dig, jag gick snabbare. Till min stor lättnad såg jag att han pratade i mobilen och måste ha mordhotat någon annan. Gradvis blev det lugnare i SWAT. Malala kände att hon kunde tala ut i media om talibanen. Hon kunde använda sitt riktiga namn i intervjuer. Vid denna tid var hon fortfarande orolig för sin pappas säkerhet. Och hon beskriver detta i en intervju med New York Times webb-tv. Jag vill få tillgång till kunskapens värld. Och hon undertecknade din lilla videostjärna, your small video star. Ni minns kanske den 9 oktober 2012. Malala hade skrivit en tenta om Koranen, var i skolbussen på väg hem, sjung pashtung folksånger med kamraterna. Två bevapnade militanter stoppade bussen. En klev på och ropade, vilken av er är Malala? Säg till, annars dödar jag er alla. Han hittade Malala och medan hon blundade och tog handen av flickan bredvid besköt militanten Malala i huvudet och näcken. Hon var en vecka medvetslös i lokala sjukhus innan hon flögs i koma till ett sjukhus i Birmingham, England med specialitet i skottskador till hjärnan. Och efter 6 månader av operationer var hon mer eller mindre okej. Och ni minns kanske den globala vågen av kärlek och stöd för Malala. Personer som höll bönmöte runt om i världen som samlade in pengar till Malalas vård. Nästan 1 miljon personer som rekommenderade Malala till Nobels fredspris. Hon var på omslag på Newsweek. Malala, världens modigaste flicka, och 2 gånger på Times omslag. Och det är intressant hur vi reagerar till civil courage, till altruistisk risktagande som sträcker ut bortom familje och vänkrets. Att vi högaktar dessa personer. Och det var i 1902 att psykologen William James undrade varför. Och han menade att vi känner att individer som har tagit stora risker för andra har på något sätt rört livets djupaste hemlighet. De har fått svaret till Sphinxens gåta. William James skriver inte vad svaret är, men jag får känslan av hans text att han menar någonting lite som en ledare för bonde, lite som vad en ledare för bondearbetare Cesar Chavez, en man inspirerad av Gandhi, vad han sa en gång inför en protest fast i Kalifornien. Han sa, to be human is to suffer for others. May God help us to be human. Att vara människa
är att lida för andra. Må Gud hjälpa oss att vara människor. Och det var någonting som Zaida förstod. Jag tänker även på en annan som väckte så stark kärlek som Malala Sophie Scholl. Jag gissar att de flesta av er har läst en hel del om henne. Sophie som föddes i samma stad i Tyskland som Albert Einstein i Ulm, som under 1930-talet var aktiv i Adolf Hitlers ungdomsförbund, började studera filosofi och biologi i Munken vid universitetet. Hennes bror Hans var redan där. Gradvis fick de veta mer och mer om vad deras land, Hitlers Tyskland, gjorde 1942. Och bestämde sig att de måste göra motstånd. De skrev protestblad emot Hitler som de kopierade på en handvävd kopieringsapparat under nätterna. Skickade ut till adresser runt om i Munken utan avsändare i adresser på kuvert. Gestapo var rasande, hade dussintals agenter som sökte. Vem var det som skrev dessa protestblad? Hittade inte dem. Februari 1943, Sophie och Hans i universitetshuset, de sätter hugg med exemplar av den sjätte protestblad i korridorerna. De tror att de är ensamma. En vakt ser dem, fångar dem. Tar dem till rektorn och då till Gestapo. Och Sophie, 21 år gammal, och Hans, 25, blir avrättade, halshuggna. För 14 år sedan var det en opinionsundersökning i Tyskland, där man frågade tyskar mellan 18 och 40 år gammal, vem var den största tyskan genom tiderna? Och resultat kom in, den största tyskan genom tiderna enligt undersökningen var Sophie Scholl och Hans Scholl framför Bach, Beethoven och Albert Einstein. Så mycket kärlek hade de vunnit framtida landsmän. Men vid tiden av rättegång hade de ingen aning om detta. Sophie hade skrivit i en anteckning att vad hon och Hans gjorde var som fåglarna som sjunger på morgonen utan att veta om någon lyssnar. De kunde, om någon lyssnar, de kunde ha ingen aning om att det en dag skulle finnas hundratals skolor och torg och gator runt om i världen som skulle bära deras namn. En frimarka till minnet av Sophie. Jag tänker på en till person som är lite mindre känd, Witold Pilecki. Hur många av er känner till honom? Inte så många. No. Witold föddes i början av 1900-talet i Polen, studerade musik och konst i Warszawa, ärvde familjens små gård på landet. Han gifte sig och paret hade två barn. Och de hade ett idylliskt liv på landsbygden i Polen. Aktiv i kyrkan, gjorde volontärarbete, odlade grönsaker, spelade musik. Mycket plats för barnen att springa omkring. Då hände någonting.
1 september 1939, Tyskland invaderar Polen första dagen i andra världskriget. Witold säger hej då till familjen och går med i motståndsrörelsen mot tyskarna. Efter 10 månader är det rykten som cirkulerar i Polen om en liten polsk stad som skulle bli känd för hela världen med dess tyskt namn Auschwitz. Och rykten är att tyskarna har byggt upp i Auschwitz ett fängelseläger som är otroligt ovanligt stort och ovanligt brutalt. Men ingen vet detaljerna, det är bara rykte. Och Witold förstår att det skulle vara mycket användbar för den polska motståndsrörelsen och för alla dessa länder som kämpar mot Hitlers Tyskland att få veta exakt vad det är på gång inom Auschwitz. Han bestämmer sig för att gå in. Hans plan är att smuggla ut meddelande från insidan av koncentrationslägret genom det polska motståndsrörelsens hemliga nätverk. Witold väntar tills en dag där när tyskarna samlar politiska motståndare och några judar i Warszawas största torg. Och han går in i gruppen så att också han ska fängslas och skickas till Auschwitz. Och det är han. Efter några dagar kan han faktiskt smuggla ut ett första meddelande. Han skriver: en vakt blev sur på mig, slog mig i ansiktet med en metallstång. Jag spottade ut fram tänderna på marken. Det började att blöda. Slut citat. Witolds meddelande under de kommande 947 dagar blir inte vackrare, medan han beskriver tortyren som han och andra överlever, svalt, kallt, hård arbete. Men han beskriver också hur han försöker organisera med fångarna för självhjälp, att de ska göra allt de kan för att hålla varandra vid liv. Efter 2,5 år ser Witold en grind som är inte helt stängt vid midnatt. Han springer ut i mörkret. Han blir beskjuten i axeln av en vakt, men överlever och kan komma hem till familjen igen. Här en bild med hela familjen, men det är en bild från innan Auschwitz. Då kommer det Warszawa upproret. Witold krigar modigt i detta mot tyskarna, men tyskarna krossar upproret och han blir en gång till deras fånge. Han överlever andra världskriget. Sovjetunionen tar över i Polen, installerar en marionettregering i Warszawa som är handplockad av Josef Stalin. Witold kan inte acceptera detta. Han älskar sitt land, han älskar demokrati. Han bestämmer sig för att gå med i motståndsrörelsen en gång till. Nu mot sovjetisk styre i Polen. Efter 2 år blir han upptäckt, fängslad, torterad på ett sätt som han sa gjorde att Auschwitz kändes som ett barnlek. Han blir avrättad 47 år gammal. Witold, jag har svårt att förstå dig att frivilligt gå in i Auschwitz.
det är nästan absurd, nästan otänkbart att någon så försiktig och feg som jag skulle få privilegiet att prata om personer som Zaida eller Malala eller Sofie eller Vittold. Men det blev så delvis tack vare mina före detta studenter på Harvard universitet som gjorde en husockupation hos Harvards rektor. Grejen var att Harvard motarbetade fackligt organisering och betalade dem som klippte gräsmatten och städade golvet och kokade potatis åt studenterna. Så lite pengar att några av dessa heltidsanställda sov på härberge under nätterna. 50 studenter tog över rektorns kansli och förklarade att de skulle stanna tills det var en levnadslön för alla dessa anställda. Det blev en tältstad av supportrar utanför under 3 veckor tills det var ett seger för studenterna och arbetarna. Och under dessa dagar var det många studenter som kände att de lärde sig mer av husockupationen än av deras Harvard-kurser. Och några som frågade mig som nu myntade lektor om inte jag skulle kunna skapa en kurs om vad de hade gjort att visa civil courage, att ta risker för andra. Jag sa att jag skulle gärna försöka och valde ett namn för kursen som var tillräckligt grandios för Harvard och för mitt eget ego. Kursen skulle heta Personal Choice and Global Transformation. Och den fick mer än 600 studenter. Och med tanken att genomsnittskurs på den rika Harvard har 11 studenter var 600 en nyhet. Boston Magazine skrev om kursen. Förlåt. Skrev om kursen. De jämförde det till den enda kursen som var större, den obligatoriska kursen i ekonomi, och skrev så här, citat: om Harvards mest populära kurs, ekonomi TIO, förbereder ekonomistudenter att bli hårdhudade, miljöförstörande direktörer. Så leder den näst mest populära kursen studenter i riktning mot franciskaner liknande helgonskap. Kursen leds, fortsätter Boston Magazine, citat, av den smala, viskande och något munkliknande Brian Palmer. Okej, jag tänkte, ja, hur fan fick journalisten få veta så mycket om mig, munkliknande? Men jag började kursen med en citat från Voltaire, den franska filosofen som var hemma i Paris den 1 november 1755. Vi minns säkert alla vad vi gjorde denna dag. När det var en stor jordbävning i Lissabon i Portugal, och när nyheterna om detta kom till Frankrike tyckte Voltaire att det var svårt att bry sig. Det var svårt att känna empati. Och han skrev: Lissabon ligger i ruiner och här i Paris dansar vi. Och han menade inte att man dansar i sadistisk glädje, men man dansar som på vilket natt som helst. Och det var en känsla som mina studenter och jag ofta har haft. Fallujah i Irak ligger i ruiner, och här i Sverige dansar vi. Det var författaren Susan Sontag som menade att Voltaire uttryckte en frustration
som vi alla känner ibland inför vad hon kallade för the simultaneity of wildly contrasting human fates. Samtidigheten i vilt kontrasterande människoöden. Hur är det att vid samma minut att vi är här i en vacker konserthus, i en picturesk stad, i ett rikt land, i en fredsfull del av världen, att vi precis samma ögonblick i Kongo, i Syrien, i Ukraina, i Gaza, i södra Bronx finns det personer i extrema situationer av våld och lidande. Hur kan det ske samtidigt under det söndag? Etikern, filosofen Emmanuel Levinas kom till slutsatsen att inför en värld av andras lidande har vi infinite responsibility but limited capacity, obegränsat ansvar men begränsade förmåga, och hur lever vi med glappet? Det var för att ta upp såna frågor att mina studenter och jag bjöd in olika gäster till våra kurser. Zaida Catalan var en av våra gäster flera gånger. En annan var Amy Goodman. Är det några av er som följer henne kanske på webben? Amy fick en fråga om en tid att hon som journalist var i Östtimor medan Indonesien ockuperade detta land. Hon svarade på frågan genom att beskriva en dag. Hon bevittnade en tyst demonstration mot ockupationen. Personer hade samlat i kyrkogården, hade skrivit banderoll på lakan. Varför besköt Indonesiens armé min syster? Varför besköt de in i vår kyrka? Amy såg ett stort antal indonesiska soldater springande mot demonstrationen med deras vapen beredda i händerna. Istället för att fly för sin egen säkerhet bestämde hon att försöka vara så synlig som möjligt. Hon höll upp sin mikrofon i luften som en flagga och stod framför demonstranterna med förhoppningen att soldaterna inte skulle öppna eld om de fick se en vit västerländsk journalist med mikrofon på plats. Men soldaterna öppnade eld. Dödade mer än 250 personer framför Amys ögonen innan de attackerade henne. Under attacken var hon på marken. Hennes amerikansk pass ramlade ut från fiken. En soldat tog upp den, kollade på den, sa någonting till de andra soldater och de stack och lämnade henne blödande på marken. För mina studenter förklarade Amy detta att soldaterna säkert inte ville döda någon från samma land som hade bekostat deras vapen, USA. I klassrummet fick hon flera frågor varför hon tar sådana risker när hon skulle kunna stanna hemma i New York som en känd journalist med ett gott liv. Och vid kurstimens slut var det ett par dusin studenter som vill prata mer med Amy som kom till framre delen av aulan. Och flera av dessa hade ungefär samma fråga. Where do I sign up? Hur anmäler jag mig? Får jag följa med dig nästa gång du ska göra en sån reportage? Jag behöver inte få betalt. Jag vill bara få lära mig att bli en så stark och modig kvinna som du är. Vad borde jag studera om jag vill bli någon som du?
Och vid detta ögonblick fick jag känslan att courage kan vara nästan lika smittsam som rädsla. Vi vet att rädsla smittar, men att courage också kan smitta. Jag tänker inte minst på courage i er yrke bland de som är anknuten till bibliotek på olika sätt. Och här var en person i demonstrationståget i Washington efter Donald Trumps efter Donald Trump kom till makten. You know things are messed up when librarians start marching. Du vet att de har gått åt helvete om bibliotekarier börjar att demonstrera. Men på ett sätt är hennes plakat för allt för modest för det är ett yrkesgrupp med exceptionellt stark engagemang som många har noterat. Att citera filmskaparen Michael Moore om librarians citat: "You think they're just sitting there at the desk, all quiet and everything? They're like plotting the revolution, man. I wouldn't mess with them." Han sa vidare i en separat interview, citat: "Librarians are the most important public servants in a democracy." Okay. Och då var det Elaine Scarry, Harvards mest briljanta professor, som är känd för böcker om tortyr och kärnvapenkrig. Hon är professor i engelska. Hon har pratat en hel del om bibliotekarier. Förlåt, jag kan inte uttala det. Det har inte varit bästa vecka för mig, men hon skriver mycket om er yrke, till exempel att efter George W. Bush och allierade i kongressen skapade lagen i USA som heter Patriot Act, var det särskilt bibliotekar, kan någon säga hur man bibliotekarier som ledde motstånd mot detta lag. En del av laget var att bibliotekarier skulle spionera om de som använder biblioteket och berätta för FBI vem använder vilka böcker. Och Scarry menar att bibliotekarier var en särskilt kraftfull motstånd till George W. Bush för att det är en exceptionellt kunnig, påläst yrkesgrupp. Det är en grupp som har otroligt bra nätverk och det är en yrkesgrupp som är mycket vältalig, very, very eloquent. Som exempel tar Scarry upp resolutioner med fina ord om just varför man ska vägra att följa Patriot Act. Till exempel, citat: "In situations where the United States Constitution and the Patriot Act are in contradiction, we will follow the United States Constitution." Som var en mycket smidig förklaring för ett slags civil olydnad.
Vi pratar också i Sverige om civilkurage i situationer av gatuvåld. Och jag vill ta ett sånt exempel från min barndomsstad, New York. En man attackerade en kvinna på tunnelbanan. Några personer försökte ingripa för att förhindra denna man från attackera. Kvinnan försvarade sig själv mycket effektivt. Men mannen hotade att attackera en gång till och personer ingrep för att stoppa att det skulle vara en förnyad attack. En av dessa som ingrep gick med i YouTube-historia för all evighet med smäcknamnet Snackman, Mellanmålsmannen. Och jag vill be er i klippet jag ska visa att försöka identifiera vem var Snackman. Ni såg att det var tre personer som ingriper. Den kanske allra modigaste var kvinnan som direkt konfronterar gärningsmannen. Please get off this train. Det var den som berättar att han filmar och då var det Snackman själv som justerar hur han står för att blockera gärningsmannens väg medan han hela tiden fortsätter äta sin nachos. Och vi vet inte om han gjorde det för att skapa en stämning av lugn och normalitet. Jag bara äter. Eller om han var väldigt hungrig. Men på vilket fall som helst kan man säga att with great nachos comes great responsibility. Jag tänker på ett till situation i barndomsstaden New York. Wesley Autry som var byggarbetare. Han var på väg till byggplatsen där han jobbade tillsammans med sina unga döttrar. De kom ner till perrongen och såg en man som plötsligt kollapsade längre ner på perrongen. En man som hade ett epileptiskt anfall. Och denna man ramlade vidare ner på spåret just när expresståget var på väg in på detta spår. Wesley lämnade döttrarna. Han sprang ner. Han hoppade ner på spåret och försökte lyfta upp den andra mannen. Men han insåg att han inte hade tid att göra det för att tåget kom in så snabbt. Han bestämde sig att pressa ner den andra mannen mellan kännerna, mellan de två metaller rälsen. Pressade sitt eget kropp tätt ovanpå för att stoppa den epileptiska personens rörelser. Tågchauffören bromsade så hårt som kan. Men fyra vagnar av tåget, han rullar över dessa två män innan den kom till stopp. Då ropade Wesley upp från under tågsättet att han och den andra mannen var okej. Att döttrarna och de andra 24 personer på perrongen borde inte vara rädda. Det tog 20 minuter för räddningspersonalen att komma och hitta ett sätt att fiska upp dessa två män från under tågsättet. Och Wesley sa senare i en intervju att det var det konstigaste 20 minuter under hela sitt liv. För att den andra mannen hade ingen minne av vad hade hänt. Och förstod inte varför han var under en tunnelbanetågsätt omkramad av en främmande man. Wesley förklarade för honom att saker hade hänt för det bästa. Men den andra mannen fortsätter att ställa frågor. Är vi döda? Är det här himmeln? Jag råkade vara i New York. Då det var en våg av glädje
i stan. Och i en intervju förklarade Wesley att det var relevant att han var byggarbetare, byggnadsarbetare. För som sådant hade han en känsla för avstånd. Och han sa, när jag såg tåget på väg in, jag trodde att det skulle vara tillräckligt med plats under den för två stora killar. Men jag var inte alls säker. Här är en målning som en konstnär gjorde för att hylla Wesley. Och under de två timmar som jag har kvar i föreläsningen tänkte jag ta upp lite mer statistiska aspekter. Jag avrundade nära där vi började med Malala. Och här är en intervju där Malala berättar om vad det är civil courage för henne. Det är en intervju som hon gjorde innan hon blev beskjuten före attacken. Vad är det som vi får av dessa individer? För mig är en sak att i vår värld är det lätt att förlora hopp om mänskligheten, att se förberedelse för kärnvapenkrig, att se graden av brutalitet i världen, och att känna att för mig som socialantropolog att människosläktet är på något sätt en misslyckad experiment. Och vid dessa ögonblick av förtvivlan är det personer som Malala och Zaida, Sophie och Vitold och Wesley som påminner mig, och de många andra som agerar i samma anda utan att jag vet deras namn, de miljontals andra som påminner oss att det är fortfarande möjligt för människor att ljusa så magnifikt som Zaida Catalán gjorde.